Hej, det är jag som är Tobbe Temperatur. Nu har jag varit och handlat. Nu ska jag visa hur vi bäst packar vår kasse. De frysta varorna lägger jag i en fryspåse. Anledningen till varför jag lägger det frysta i en påse det är för att bevara kylan så länge jag kan i produkten. Det som är viktigt att tänka på är att inte blanda det frysta och det kylda. Nu stoppar jag ner riset mellan det frysta och det kylda. Det gör jag för att energin inte ska gå från de kylda produkterna till de frysta kalla. Jag lägger de kylda produkterna tillsammans för att bevara temperaturen så länge som möjligt. Jag lägger torra produkter runt de frysta för att särskilja dem i kassen för att inte skada de kylda produkterna. Viktigt att tänka på med basilikan är att de har så tunna blad. Så vi stoppar det i en extra plastpåse för att skydda mot frost ute. Jag avslutar överst med frukt och grönt för att det ofta är tryckkänsliga produkter. Nu har jag visat hur man packar en perfekt matkasse.